Hon är verkligen så fantastisk och stilig. Hon har alltid varit så. Hon förändras aldrig. Hon är bara så ladybug. Du menar som när hon inte kom när du bjöd henne på en romantisk dejt på ett hustak i Paris alltså? Eller som när hon sa att hon var kär i någon annan? Jag vill inte leka med dina känslor. Det vore som att ljuga för dig. Och det vill jag inte göra. Du är mer än en partner, Cat Noir. Du är en vän. Och jag skulle aldrig vilja ljuga för en vän. Varför skulle det vara ljuga? För att det finns en pojke som jag... En pojke? Vem är... Det är... Jag kan inte berätta vem det är. Vi får inte veta någonting om varandra. Våra identiteter måste förbli hemliga. Vi är båda superhjältar, Cat Noir. Vi har inget val. Jag förstår, Ladybug. Din vänskap betyder allt för mig. Du kan behålla rosen. Den matchar din dräkt. Du kan väl leta efter en annan tjej att gilla. En som faktiskt är tillgänglig. Hjärtat vill det hjärtat vill, plagg. Man kan inte bara ändra på känslor så lätt. Ja. Din skolkamrat Marinette kom med material du missat idag. Hon skrev ner det för hand. Hon ville att jag skulle säga att hon gjorde det som en vän. Som hjälp. Tack, Natalie. Vi ses i skolan imorgon. Kram din vän Marinette. Jag har aldrig tänkt på Marinettes handstil. Minns du det anonyma kortet jag fick på Alla hjärtans dag? Men vänta, någon har svarat på min dikt. Men jag kastar ju den. Ditt hår skiner som solen. Dina ögon är vackert gröna. Jag ser på dig och undrar om dina drömmar är sköna. Jag vill gärna bli din kära. Vår kärlek ska bli sann. Tillsammans i all evighet, mitt hjärta, det du vann. Ja, den som skriver lika sjukt smörigt som du måste vara din själsfrände. Det är klart att det inte kunde ha kommit från Ladybug. Men det måste ju vara någon på skolan. Men Marinette... Förhoppningsvis så såg han mig inte. Hej Marinette! Hur är det? Efter det som hände hos dig igår kväll blev jag orolig att... Så du såg programmet alltså? Du, alltså det du såg igår. Tuttorna i mitt rum. Menar du fotorna? Grottorna! Ja, precis. Det är inte som du tror. För jag älskar ju liksom mode och... Men ljuger du nu? Nej, jag är verkligen inte kär i dig. Jag menar, visst, jag är intresserad. Ja, men inte på det sättet, liksom. Jag retas bara. Jag förstår. Det är ingen fara. Nej, Marinette kan absolut inte vara kär i mig. Hon är bara en vän som gillar mode. Dessutom har hon Luca.